Då säger vi välkommen till Fredrika Gullfot, vinnare av Livsmedelspriset 2017. Stort grattis till dig! Du är VD på företaget Simris Alg. Ni odlar alger och utvinner näringsämnen ur dem, bland annat omega-3 fettsyror. Kan du berätta lite mer om ert företag? Ja, det är just omega-3 som vi tillverkar då från odlade alger. Omega-3-fetter är ju en grupp av fetter som vi behöver få i oss med kosten. Och traditionellt sett så har man ju fått i sig dem genom att äta mycket fet fisk. Men folk äter inte riktigt lika mycket fet fisk idag som man gjorde förr. Också problem med mycket alltså rester av tungmetaller och PCB och dioxiner i fet fisk. Så det här är ett jätteproblem. Eh, och då är det också som så att, att den här omega-3-industrin med tillskott driver utfiskningen i haven i stor utsträckning ekonomiska incitament till det här. Eh, det tragiska det hela är att omega-3 kommer egentligen inte från fisk utan det kommer från små alger som då anrikas i fisken genom havets näringskedja då. Och tycker vi det är mycket smartare att odla de här algerna och ta omega-3 direkt från algerna istället för att gå omvägen via fisken. Så det är ett helt växtbaserat eh, alternativ till fiskolja med samma nyttiga omega-3 fetter med samma viktiga hälsoeffekter. Jag bara tänker det här är ett kosttillskott som ni som är slutprodukten till konsumenterna Ja. och då, vad säger, vad säger folk om det? Vill man inte äta fisk hellre? eller Hur ser ni på ja. Vilka är framtidens konsumenter? Vilka ska köpa er produkt? Precis som jag sa, om man äter tillräckligt mycket fisk i sin kost då, då behöver man ju inte tillskott, då får man i sig de här fetterna. Men som sagt, vi är allt fler veganer, vegetarianer. Eh, ja, som jag brukar säga, min mor, morfar stod och stekte sill tre gånger i veckan. Det gör man inte längre idag. Liksom, så att, så att vi behöver ju få i oss de här fetterna. Eh, I Sverige har ju kosttillskott av någon anledning ganska dåligt rykte. Men tittar man i Tyskland till exempel så är det 15 procent av befolkningen uppger att de tar omega-3-tillskott. Så att globalt sett så är väldigt, väldigt mycket större än här. Eh, bara i Norge och i Finland så äter man faktiskt dubbelt så mycket omega-3 i absoluta termer än vad man gör i Sverige, trots att befolkningen är mycket mindre. Så att vi är lite, grann, vad ska man säga, vi är lite speciella här just att vi, vi ja, tycker det är bättre med riktig mat än kosttillskott. Men jag tror att man behöver liksom se över sin kost och är det så att man inte får i sig tillräckligt med fisk just och då, då ska man nog se till att få sin omega-3 från en annan källa. Vad ligger ni idag i ert företag? Vilken fas? Alltså, mm. vad, är närmast, vad väntar dig närmast nu, när du fortsätter tiden här? Det är en väldigt spännande fas. för att Det var faktiskt så sent som i fjol som vi byggde ut hela vår anläggning till det man säger full industriell skala. Vi har ju liksom gått från innovation och utveckling till att bygga upp det här. Så nu är vi i full produktion. Våra produkter hamnar ju också... I och med att våra alger är helt nya och helt unika så faller de ju också ju under förordningen om nya livsmedel inom EU. Och Det här är ett godkännande som har tagit väldigt lång tid att få men som nu blir klar i oktober. Så att det vi det vi kör igång med nu det är ju försäljning. Framför allt. Vi har avtal med Apoteket, som är vår första officiella återförsäljare i Sverige. Vi lanserade i Berlin i förra veckan. Så Det kommer att dyka upp fler fler sådana nyheter här framöver. också. Så Det är mycket försäljning det handlar om nu. Liksom komma ut med våra produkter på marknaden. när vi äntligen får sälja.